Från bil till basket. Bil till Hur som helst, 2K har varit lite påtryckta på... Påtryckta? Tryckt på redaktionen där. Nej, det har vi inte heller gjort. Gott och grisar. Ut och trampa i djupa vattnet. Men däremot så tar vi såklart alltid gärna emot. Mutor. Mutor. Jag förstår inte. Nej, inte med alls där. Men ni på Discord som har varit så duktiga och tysta då, förutom Thomas. Har ni någonting ni skulle vilja fråga eller ta upp så här i, när programmet börjar närma sig sitt crescendo? Tumbleweed. Så här, man såg så här.